välkomna till fredagsmys med NetApp igen. Idag är vi tillbaka i mitt kontor här i Täby. Och här har jag varit i 3 månader förutom ett kort besök på kontoret här. Förra gången vi hade webbinarie och då snodde jag bland annat den här NetApp-muggen. Jag ska bara passa på att ta en selfie. Jag har nämligen gjort en selfie-app och jag tänkte vi skulle kolla lite mer på vad den gör sen. För den använder nämligen, Storage Grid i bakgrunden och det är Storage Grid vi ska prata om idag. NetApps objektplattform för att hantera ofantliga mängder med ostrukturerad data. Och med mig idag så har jag igen Marcus Nilsson. Välkommen, god morgon Marcus. God morgon, trevligt att vara med. Ja, trevligt att ha dig här. Vi gick igenom din bakgrund förra gången, men kort recap för de som missade förra gången du var med och pratade HCI var det väl då, va? Ja, eller backup och snapshot. Ja, just det. Det är tredje gången för dig. Ja. Nej, men jag jobbar i teknikteamet här på NetApp Sverige som hjälper till med mot våra kunder och partners och egentligen alla tekniska frågor kring våra plattformar och hur man implementerar och bygger lösningar för datahantering kan man säga. Mm. Och idag ska vi prata objektlagring. Är det någon som vill ha objektlagring? För några år sedan så var det jättehett att prata om det i alla fall, men det kanske inte fanns en stort sug efter objektlagring. Hur ser det ut idag? Ja, alltså det har ju varit rätt nischat egentligen. Vi har ju haft otroligt stora kunder som har lagrat petabytevis med data i objekt. Men det har kanske varit nischat mot vissa typ hälso- och sjukvård eller media eller någonting. Där man har haft specialskrivna applikationer som har nyttjat det här då. Ja. Men med molntjänsterna så har jag också kommit öppna standarder och applikationer har börjat använda till exempel Amazon S3-protokoll för lagring på ett helt annat sätt. Vilket också har medfört att de kunder som kanske inte kan eller av olika anledningar behöver den här funktionaliteten på andra ställen än i det publika molnet kommer till oss bland annat. För det. Så har vi sett ett enormt uppsving de sista 2 åren skulle jag nog säga. Mm. Spännande. Att bygga en egen objektlagring. Vi kommer kanske prata om det här sen, men måste man ha en petabyte data för att köra objekt eller kan man börja mindre? Nej, absolut inte. Vi har en kund här som vi sätter upp denna veckan som har 5 terabyte av dem. Okay. Med en applikation de börjar med som behöver det. Ja, häftigt. Så nej, absolut inte. Nej. Stort och smått. Härligt. Jag vet att du har lite slides. Vi tittade på dem innan. Du strök några av mina bilder som jag skickade som förslag. Ja, så lade vi kan väl se vad som blev kvar då. Ja, jag börjar direkt. Share screen. Nej, inte än. Inte än. Nu kanske nu så. Finns någonting här. Så vi kommer komma tillbaka till det här då. Vad är Storage Grid för någonting? Jo, det är ju ett NetApp, vi ska se, vi kan köra en solution till, men det är lite bättre. Sådär. NetApp Storage Grid är våran S3 och Swift-plattform då, som är helt öppna protokoll för att prata objekt. Så här var det inte förr i tiden då, det är lika bra anledningen till populariteten också då, man kan använda det mer brett. Men Storage Grid är multi-site, aktiv objektlagring. Och det här är rätt så coolt egentligen om man tänker på det. Vi har pratat med kunder som har köpt NetApp och kanske haft MetroCluster i 2 hallar och sådär. Man pratar aktiv och det är hög tillgänglighet. Objekt kan vi bygga med Storage Grid på 64 sajter, aktiv gånger 64. Allihopa aktiv. Riktigt coolt. Det är mjukvarudefinierat så man kan använda vår egen den hårdvara man har tillgängligt. Så den här kunden till exempel som börjar på 5 terabyte. De har en VMware-plattform och väljer egentligen att bara karva ut några VMar från den och köra objektlagring på. Man kan använda, om man har hårdvara med låtanvända, bare metal går det alldeles utmärkt att köra på den. Eller våra appliances då, som jag kommer komma in på lite senare då. Men om vi börjar lite grann jämförelsen då, vad är SAN och NAS och objekt, vad är skillnaden egentligen? Kan jag rätt bara en snabb recap där? Ja, men det tror jag kan behövas. Ja, så i grund och botten så är det ju 1 och 0 och vi lagrar på något sätt här då. Och i SAN-världen om man pratar block så har man oftast någon form av
bärare då, SAN, Fibre Channel eller iSCSI Fabric. Så delar man ut det som en virtuell disk till ett operativsystem och sen lägger operativsystemet ett filsystem och sen har man en applikation som kan då komma åt det. Det är ganska många lager emellan om man tänker från applikationen ner till vad datat faktiskt lagras. Sen kom ju då NAS och det här NetApp kanske är mest kända att det liksom kom till marknaden med det här för ett antal år sedan. Och då förenklar man ju lite grann för att då lämnar man över filsystemet till lagringen då. Man behöver inte ett OS och ett filsystem egentligen då. Även om man kanske behöver mounta det då via ett OS. Så man har gjort det lite enklare helt enkelt. Men objektet tar ju där ytterligare ett antal nivåer då. För att här behöver man varken ett OS eller någonting egentligen emellan. Utan applikationen, om den har stöd för S3 då. Vilket väldigt många applikationer om man tittar på. Ja, egentligen alla programmeringsspråk har det här inbyggt. Att man kan jobba med S3 som en backend eller som ett sätt att hämta och lämna data. Mm. Där man direkt över HTTP pratar med lagringen. Det är ju helt mycket, mycket enklare sätt. Och det är egentligen, om man tänker moln och sådär, enkelhet i moln är det man vill åt. Vi jämför med det här också då. En fråga där. Ja. Om jag har en Word-fil på ett NAS kontra en Word-fil i en bucket på ett objektlager någonstans. Hur funkar det? Kan jag fortfarande uppdatera delar av min fil och bara ändra det jag vill i mitt objekt? Eller finns det någon skillnad där mellan fil och objekt? Hur de funkar? Kan jag lägga allt data som objekt? Nej, det är ett annat protokoll för att hämta och lämna. Så vanlig SIPS är ju ett NAS-protokoll då. Hur det fungerar egentligen att om man jämför med en sån här parkeringstjänst eller valet parking, så har man liksom sin nyckel och man lämnar bara över bilen till någon som tar hand om den. Och vill du ha tillbaka bilen så kommer du tillbaka med din ticket och får tillbaka bilen. Och du kan egentligen inte, när bilen står i det här parkeringsgaraget och valet har hand om den, om vi nu har det jämförelsen då, så kan du inte ändra den, utan den är egentligen låst, om man säger så då, otillgänglig. Vad du kan göra är att du kan egentligen checka in en ny bil. Säger du att en ny bil ska ha samma UID eller samma ID, så kommer den få en ny version av samma fil. Så du kan egentligen aldrig ändra en befintlig fil, utan det blir alltid ett nytt ny version. Och det är ju också egentligen, om man kommer tillbaka till var objektlagen kom ifrån, eller Storage Grid som vi pratar om idag, kommer från hälso- och sjukvårdsbranschen. Och där hade man ju krav på egentligen att ja, om jag tar en röntgenplåt på Fredriks knä här idag. Och sen kommer du tillbaka om 10 år och säger att den här operationen ni gjorde, den var inget bra. Nu vill jag stämma er. Mm. Då vill jag kunna ta tillbaka det original, eller jag måste kunna ta tillbaka dina originalröntgenplåtar liksom, och titta på det här. Så kraven på lagringen var att jag ska kunna spara det här datat i minst patientens livstid plus x antal år. Vi pratar väldigt långa spartider och vi måste kunna garantera integriteten av datat under hela livscykeln. Mm. Och det här är egentligen otroligt svårt om man tänker på det. Om filen bara ligger i ett filsystem där, så har jag väldigt svårt egentligen att ha koll på vad har hänt med den här filen under 40 år. Visst, man kan ha auditing och man kan försöka titta på filsystemsförändringar och så vidare, men det är i princip omöjligt att göra det här med traditionell NAS då, att behöva hålla koll på det här. Och så man tänker tape som kanske är alternativet för arkiv, då är det ännu läskigare att veta vad som finns på det där bandet. Det är som ett kinderägg. Det kan vara en fin överraskning där i. Det kan vara det datat du är ute efter, men det kan också vara bara en plastbit som man börjar slänga. Ja, precis. Du vet ju inte hur illa det är för att du försöker återläsa. Så egentligen, ja, tape mot objekt. Jag har också objektlagen. Eftersom vi har objekten online i systemet under hela tiden, så kan vi också kontinuerligt titta över det. Se till att objekten är i bra skick, helt enkelt. Storage Grid, som jag är inne på, har funnits under många års tid. Började hälso- och sjukvårdsbranschen. Och skulle jag säga NetApp, i alla fall tidigare, bäst bevarade hemlighet faktiskt. Mm. Otroligt framgångsrik produkt, fast inte så många som har känt till den. För ett par år sedan.
Och vi kontinuerligt utvecklar den över tid. Hur kan man då sätta upp det här då? Jag var inne på att man kunde köra det här på lite olika sätt. Och i grund och botten så är det mjukvara alltihopa. Det är software defined plattform. Och StorageGrid, mjukvaran, utvecklar detta och distribuerar då. Och så får det enkelt att distribuera den, men ja, enkelt sätt att testa och vi att deploya ut hos våra kunder, så har vi valt att paketera det på Docker då, Docker containers, Docker images. Och de kan man köra, de här containerna kan man köra om man har till exempel en server bare metal som har ett Linux OS enligt våran. Vi har en rätt så lång lista egentligen, men vi har Red Hat, CentOS, Ubuntu, Debian och så vidare. Då får man egentligen bara ett installationsskript som sätter upp de här containerna åt dem. Och här är skillnaden egentligen då, vad är det som NetApp supporterar och hanterar och vad är det som kunden då hanterar och supporterar. Och då tar vi hand om egentligen storage-mjukvaran endast i det fallet. Många av våra kunder har kanske VMware och sådär. Det är där man börjar, om man börjar lite mindre skala. Så man kanske gör en POC, som vi ganska ofta gör. Då läser man egentligen bara på sådana här OVS-filer. VMware Appliance-filer, OVA. Och då har vi paketerat ett Debian Linux OS på den här VM:en då, som vi supporterar och hanterar, men kunden hanterar vSphere och underliggande lagring. Eller kan man då i sista alternativet här, att man vill ha, man kanske har växt ur de här VMware-miljön. VMware, om man pratar kanske hundratals terabyte eller petabyte, så är det kanske inte effektivt längre ur ett kostnadsperspektiv att behöva har den typen av lagring här underliggande, utan då har vi en plattform då som är ja, väldigt, väldigt kostnadsfördelaktig då och enkel att hantera framförallt. Så det här är det bara en box, allting hanteras. Men här ska också nämnas att StorageGrid är ju bara mjukvara. Så att mjukvara, om man tittar på kostnader och sådana plattform, så är det två delar. Den ena delen är ju då mjukvarakostnad som StorageGrid. Och det är en licens som vi tar betalt per terabyte, konsumerad terabyte. Och den kan man då nyckla ut, så att man börjar på VMware och sen går över till någonting annat, så har man alltid med sin licens. Den licensen, du kan använda den var du vill och den är inte knuten till någon hårdvara. Mm. Den andra delen är då, du behöver ju någonting att lagra dina objekt på. Och där kan du välja ena dagen, säg att du börjar på vSphere. Då har du någon form av kostnad i den hårdvaran. Men kanske du köper våra appliances senare för att du tycker den är praktisk. Och då är det egentligen, men hårdvara är bara hårdvara. Det är det jag vill säga. Jag tänkte en sån här vSphere-miljö då. Om man har en VMware-miljö igång som är uppe och snurrar, det tror jag de flesta har idag. Hur lång tid skulle det ta att sätta upp en liten StorageGrid-miljö på en sajt? Ja, vi gör det. Vi behöver egentligen tre VMar för att köra själva objekt storage node lagret. Så tre VMar plus en admin node är det vi behöver. Så fyra VMar och det deployar vi på ja, runt en timme normalt sett. Sen har man en grid upp och snurra. Ja, det är rätt häftigt. Men kan man blanda de här sen då? Om man börjar med VMware, kan man stoppa in hårdvara sen? Ja. Måste det bli en ny sajt då, eller kan man blanda på samma sajt? Ja, det kan egentligen blanda hur du vill. För att vad du gör är att jag har en admin-nod som hanterar själva griden. Och det du gör när du sätter upp en ny nod i griden är att du pekar. Och egentligen när noden botar så pekar du på var är min admin-nod. Och då när den här nya gridnoden kommer ut så kommer den vara synlig i min admin-nod. Och där kan du då egentligen placera ut den. Och du kan tagga den då. Vad är det här? Vilken sajt är det? Ja, vilken hårdvara är det? Så här kan jag då successivt att jag vill gå från vSphere till bare metal exempelvis. Då kommer jag bara deploya ut ett antal bare metal-noder, gör dem tillgängliga för min admin-nod. Varpå jag kanske pensionerar egentligen. Så jag decommission på mina vSphere-noder. Då kommer griden automatiskt flytta alla objekt i bakgrunden utan att jag behöver göra någonting annat. Mm. Helt online. Jag skulle kunna ha egentligen en jag behöver tre stycken, så jag skulle kunna ha en hardware appliance, en vSphere appliance och en bare metal appliance. Samma grid. Ja,
det är faktiskt rätt coolt. Just att slippa känna att flexibel. Man är instängd i att man måste köpa tre noder av samma sort och kanske samma generation som man började med. Och, just att det är mjukvaran som är det magiska, det tycker jag är lite häftigt med det här. Ja, jag tror det finns ju många som har den här typen av objektlagringsplattformar. Men vad jag har märkt hittills, det är ingen som är alls så flexibel då, att man kan börja lite och sen växa egentligen oändligt. Mm. Utan att egentligen göra några förändringar alls, ur klientens perspektiv. Det är väldigt, väldigt kraftfullt. Kostnaden blir ju väldigt, för att man vill börja med ett par terabyte. Jag tror vi har ett par hundralappar i kostnad. Det är en otroligt låg kostnad för att börja i det här. Mm. Jag har en annan fråga som jag är rätt säker på att du inte har någon slide för, så att vi kan nästan ta det på den här. Ja, bara sätta mig om, man, om jag sitter och är utvecklare och så kodar jag, kan jag prata med vilken nod som helst? Om man skulle ha de här tre noderna till exempel, skulle jag kunna skicka in mina objekt och läsa mina objekt på vilken nod som helst här? Eller är de låsta till någon specifik nod? Hur funkar det där? Nej, det är en helt global grid. Så... du kan ta alla noder som är med i samma grid, upp till 64 sajter och hundratals noder. Så du kan prata med vilken som helst. Det är aktiv som jag nämnde. Så att alla noder är aktiva i samma grid. Sen är det inte säkert att alla objekt ligger på alla noder. Det är inte ens troligt att det är så. Nej. Men då finns det då ett backend nät som de här kommunicerar med, gridnät. Så då hämtar griden objektet till dig via bakkanten då, kommunikation i griden underliggande. Så det behöver aldrig du tänka på. Du som användare behöver aldrig tänka på var har jag lagrat. Vilken nod ligger objektet på och så vidare. Du kan bara tänk på den här parkeringstjänsten då. Alla noder kan ta emot biljetter för att hämta ut objekt. Så du kan göra det var du vill. Ja, men det är ju rätt coolt faktiskt. Så att så länge mitt objekt finns någonstans i griden så kan jag fråga efter det var som helst, till och med på en annan sajt. Absolut. Och det var ju ofta use caset också då i början när man pratar röntgenplåtar på knän. Då kan det ju vara att patienten fanns i Los Angeles och skannades där. Men läkaren kanske satt i New York och skulle analysera den här röntgenplåten. Då lät man griden egentligen i bakgrunden replikera objektet mellan både Los Angeles till New York. Så att när läkaren skulle titta på det här objektet så fanns det med hög prestanda lokalt även i New York. Då. Och så är det katastrofsäkert samtidigt. Exakt. Exakt. Så det här går inte att göra egentligen med NAS på det sättet. Aktiv. Yes. Våra appliances väldigt snabbt. Då. Vi har... två U-chassi med 12 diskar, olika diskstorlek ger olika kapacitet lagringsmängdsmässigt per gridnod. Vi har 4 U-chassi-låda med 60 diskar, mellan 4 till 16 terabyte, det gäller egentligen alla gridnoder. Och det är 57-serien. Sen har vi en högprestanda nod också då, för de som tänker högprestanda, high performance computing och liknande, man vill köra verkligen hög på standard mot det. Jag pratar i gigabyte per sekund per nod. Mm. Där har vi ett monster då, 6060. Och här är då otroligt i enkelheten att deploya det här. Jag tror vi hade en kund i Tyskland som är en referens till oss motsvarande SVT Play som deployade. Hur mycket var det? Många noder var det? De började med, jag tror att det var 18 petabyte va? Som de deployade på under en dag. Ja, och de är uppe i 35 petabyte nu när jag såg den referensliden här senast. Och jag råkar också veta att det är en administratör som sköter hela den miljön på en halvtidstjänst. Det är många petabyte på en halvtidstjänst, det är rätt häftigt faktiskt. Du, en grej på den här sliden då. Vi har ju spesat både availability och durability. Vad är skillnaden på dem då? Det är tillgänglighet på parkeringstjänsten då. Hur mycket tid kan jag liksom få tillbaka mina objekt? Upptid på själva tjänsten. Mm. Durability är ju
även om tjänsten är nere så kommer ju nog datat kommer finnas i griden. Och det här egentligen kan man se på hardware-sidan då. Hur många fel kan vi tolerera i griden? Och fortfarande har vi inte objekt kvar. Och med den här, jag tror du kommer kanske ta någon mening om det. Men vi har egentligen dubbla lager av dataskydd i griden. Vilket gör att vi kan ha otroligt hög tillgänglighet. Och det här behövs. Säg att man ska spara data i 100 år exempelvis. Mm. Om man tittar på mean time between failure. Det är bara egentligen en matematisk, en statistisk uträkning. Mm. Hur stor chans är det att jag kommer tappa data på 100 år? Och då behöver man otroligt hög durability. Och det här kan vi nå. Det här är egentligen bara på ett rack. Det här kan vi ju tänka att man har 64 sajter. Vi skulle kunna ha 64 gånger det här. Mm. Det är ju kopiöst hög tillgänglighet på datat. Men hemligheten ligger ju mycket i hur jag konfigurerar mitt dataskydd som vi är inne på. ILM-reglerna, Fredrik, kan du inte lite... Jo, men absolut. Det här är ju egentligen hemligheten hur man kan hantera en så här stor miljö utan att behöva lägga massa tid på det. Så att ILM står för Information Lifecycle Management. Så Information Lifecycle Management Policies, långt och bra. Men egentligen är det ett regelverk som säger att när vi sparar ett objekt in i griden, en utvecklare eller en användare eller en applikation gör det, hur ska just de objekten hanteras? Så man kan spesa vilken sajt objektet ska finnas på, en eller flera, eller vi kanske ska dela upp objektet i smådelar som kallas erasure coding, och sen så har vi paritetsdata och så sprider vi ut det över hela griden eller på en sajt. Och också hur länge data ska finnas. Så det kan vara att om jag kör backuper till exempel, så första veckan så vill jag ha en full kopia där jag tog backuppen, ifall jag vill läsa tillbaka den snabbt, men också en kopia på en annan sajt för katastrofsäkring. Och efter den här veckan, då kanske jag släpper den kopian på sajten där jag tog backuppen, så att jag bara har min extra kopia för att det är bara backuper. Så kan jag hålla nere kostnaden för lagring på det sättet. Och jag kan också till exempel sätta regler om, säg att jag har en sajt i Sverige, en i Norge, och sen så har jag viss data som måste stanna inom EU. Ja, men då kan jag tagga det och säga att ja, men just det här datat får bara finnas på noder som, ja, i det här exemplet på bilden så är det Tyskland, men i Sverige då. Och man kan matcha de här objekten på en massa olika metadata, så det är hur stora objekten är. Stora objekt kanske ska hanteras på ett visst sätt. Vem som har sparat objektet och i vilken bucket, vilken share man har sparat i. Man kan titta på vad objekten heter, eller man kan dessutom låta applikationerna tagga objekten med metadata. Så att jag kanske skickar med att det här objektet som jag sparade ska nu ha serviceklass guld, och sen så betyder det någonting speciellt i griden. Så när man har det här regelverket så behöver ingen gå in och hantera var data ligger, utan griden gör det här helt själv. Jag tycker också lite coolt med det här att man kan versionshantera de här reglerna. Så man kan testa ett nytt regelverk och blev inte det som man ville, så kan man faktiskt gå tillbaka till en tidigare version och då städa griden om det så att det ser ut som det gjorde från början. Så det här är väldigt kraftfullt och hyfsat unikt för Storage Grid. I alla fall enkelheten i det här. Här har vi lite gått igenom. Jag tror vi får hoppa över till din demo kanske. Men jag vill säga en grej på den här i alla fall. Det är ju ingen vacker bild, det är det ju inte. Det här är väl en av de fulare bilderna jag sett sedan jag började på NetApp. Men vad är det då? Ja, men om vi tänker att vi har tre sajter och så har vi tre noder på varje sajt, så sa jag någonting om erasure coding sist, nämligen att vi tar ett objekt, delar upp det i smådelar, räknar ut paritetsdata och sen så sprider vi alla de här blocken över våra sajter. Att om en sajt går ner, ja, men då har vi fortfarande paritetsdata på en annan sajt så att vi kan få tillbaka vårt objekt. Det vi också gör är att vi raidar diskarna i våra appliances. Och om man kommer med sin egen disk i en VMware-miljö eller en containermiljö, så är det ett krav från oss att man har raid-skyddade diskar. Och det här innebär att om en hel sajt går ner, så om en disk skulle gå sönder i ett sådant katastrofläge, så har vi fortfarande skydd på disknivå. Och det innebär också att om en disk går sönder så kan vi laga det felet inom noden. Vi behöver inte dra en massa data över nätverket för att räkna ut den här pariteten igen.
Skulle det vara något unikt för NetApp, tänker du? Eller? Ja, men ja. Det är ju faktiskt det. För att det så här där det står objekt och PPP, det är ju i vårt fall storage-noder. I många andra lösningar så är det här enskilda diskar. Så att om disken som O-et ligger på går sönder, då måste vi räkna om den pariteten egentligen med data från diskarna på site 3. Så att det här är ganska smart och det är värt att titta på när man tittar på hur man ska bygga sin objektlagring. Sen är jag klar. Yes. Ja, tillbaka hit. Jag tänkte jag väl egentligen lite wrap up. Otroligt öppen. Vi tror ju och hoppas egentligen att StorageGrid är en väldigt, vi känner att det är en väldigt flexibel och bra plattform. Men vi vill aldrig låsa in våra kunder, utan vi har till och med verktyg för att till och med migrera bort oss själva. Om det är så att man tycker att nej, men jag vill nog ha någon annan extratjänst eller jag vill ha en publik molntjänst, kan jag till och med säga att avveckla mig själv. Spegla allt mitt data till en annan S3-bucket och sen kan jag ta bort mig själv. Till och med så flexibel är vi, eller icke-instängande. Lite övriga tjänster som vi jackar in i är ju publika tjänster som finns där. Jag tror du kommer att visa lite av det, Fredrik. Absolut. Skulle du vilja ta över kanske där? Ja, men jag kan göra det. Ska jag dela min skärm här istället då? Jag ska börja med att visa vad som händer med min selfie. Så nu borde ni se min webbläsare här borta till vänster för mig då. Så jag har gjort en liten app där man kan i mobilen, man klickar på den här lilla gubben och sen så tar man en selfie. Och den selfien laddas upp till StorageGrid. Det kommer visa alldeles strax. Men resultatet blir i alla fall att man får en sån här fin bild på sig själv och sen så har AI i molnet räknat ut att jag är 42 år gammal. Tack för det, jag är 44. 100% glad, absolut, och 60% skägg. Ja, fair enough. Men vad är det egentligen som hände här då? Jo, jag tog selfien. Det här åkte iväg till en liten applikation som jag skrivit som snurrar ute i garaget som vanligt då. Och när bilden kommer in till applikationen så sparas den i StorageGrid. I faktiskt en grid som ligger borta i USA där de har gett mig ett konto. Men det jag gjort är att jag har satt upp det så att när ett objekt kommer in i den här griden så skickas ett meddelande till Amazon. Och det här är en inbyggd funktion i StorageGrid. Så att oavsett vilken typ av objekt du sparar så skulle du kunna sätta upp att ja, men nu vill jag ha en notifiering om att någonting har hänt. I det här fallet så säger den att ja, det har kommit en ny bild. Det Amazon gör då är att de drar igång ett serverless computing-jobb, ett litet skript som jag har skrivit som bara körs precis när det här händer. Så det är ingenting som ligger och tuggar och kostar pengar, utan det körs i några sekunder precis när det kommer in en bild. Och det skriptet tar bilden och skickar till Azure. Det är inte så att vi laddar upp bilden till AWS och sen kopierar över den, utan vi skapar en försignerad URL. Så precis när man delar en fil i OneDrive så kan du skicka en länk till din fil. Det gör vi här också. Och det är någonting som är inbyggt i S3-protokollet. Och när du skickar en fil i OneDrive, ja, men då brukar man av lathet säga att den här ska gälla i 30 dagar. Här låter vi länken gälla i 10 sekunder. Så under de 10 sekunderna, om man vet adressen till bilden, så kan man läsa den. Och det gör Azure. Så Azure har tjänster för att analysera bilder, hitta ansikten och egentligen skapa metadata för de här ansiktena. Varför valde jag Azure? Hade inte kunnat välja AWS. Jo, det hade jag absolut kunnat göra, men Azure hade en bättre free trial för att jag är också lite snål. Men till slut så kommer jag tillbaka till resultat till AWS, att det här är det vi hittade i den här bilden. Mitt skript tar då och taggar mitt objekt med metadata. Också inbyggt i S3-protokollet. Vi skapar ett nytt objekt, bild och metadata. Och det här skulle då StorageGrid kunna reagera på, så att om vi har folk som är 100% glada, då kanske de ska sparas på ett visst sätt och sura gubbar, deras bilder tar vi bort, till exempel. Så nästa gång jag kommer och tittar på bilder i min applikation, ja, men då presenterar den här tjänsten upp i bilden till min applikation. Och sen så ser vi här att ja, men vi var 40 år gamla och glada och hade skägg eller hade inte skägg, eller vi var män eller kvinnor. Så det man kan göra, man vill testa det här, för att jag har inte låst ner den här tjänsten, den är helt öppen. Så går man till den här adressen, vi hoppar tillbaka till hit,
faces.fight.club. Fight Club med PH, för Fight Club med F var redan taget. Så kan man se hur gammal man själv är och använda StoryScreed på köpet då. Så egentligen, vad ska man ha det här till då? Måste alla hålla på med selfies hela tiden? Nej, det måste man ju inte. Utan det här skulle ju till exempel kunna vara inskannade fakturor som kommer till företaget som man automatiskt klassificerar och gör någon sorts RPA-automatisering på. Eller det kan vara dokument som man skannar in som man vill titta om de har personnummer i sig till exempel. Skulle man kunna analysera, tagga dem på ett speciellt sätt och sen spara dem på ett speciellt sätt. Så det är ett otroligt kraftfullt sätt att snabbt och enkelt dra nytta av molnet. Och nyckeln till det här då, det är ju att i objektvärlden så är inte ditt data inlåst i ett filsystem, i ett datacenter, utan det här är ju ett globalt, en global lagringsplattform. Och du kommer åt den via webbprotokoll och över en adress som du skulle kunna presentera ut på internet som vi har gjort här. Det tycker jag är lite coolt faktiskt. Du har ju sett mig köra den här ganska många gånger, Marcus. Men du blir inte yngre i alla fall. Algoritmen verkar funka. Ja, absolut. Och det som är lite coolt också är ju att om jag skulle ladda upp exakt samma bild här om några veckor så skulle jag få ett annat resultat. För att de här AI-verktygen utvecklas ju hela tiden i molnet och tränas och blir bättre och bättre. Så nästa gång kanske jag kommer vara 44 då. Så jag kommer spara det här resultatet och visa för min fru sen. Det är faktiskt yngre än man skulle kunna tro. Men jag vet inte, ska vi nöja oss så? Ja, vi ligger ju till och med någon minut över här. Men var börjar? Vad är det kunderna använder det här till egentligen? De som köper det här. Vi ser ju många som köper våra all-flash-system till exempel. Det är ju det vi säljer mest av. Ja, men det här är det. Ja, det bästa sättet att komma igång det är egentligen att koppla det här till ett NetApp All-Flash-system. Det vi har i den plattformen, vi kan sluta dela den här bilden så länge, det är någonting som heter Fabric Pool. Och det kanske du kan berätta lite mer om hur det funkar. Ja, det är ju, vi ser ju att vi säljer All-Flash egentligen. Det är det som är dominerar datacentret nu och det vill man ha för de otroligt bra starttiderna vi får på alla applikationer. Alla tjänar på det här helt enkelt. Mm. Men någonstans när man börjar växa så ser man att det kostar också lite grann. Och visst, har man väldigt lite data så kanske man kan tänka sig att vi kör allting på All-Flash helt enkelt. Men kommer man över sig 50-100 terabyte och ännu mer kommer en rätt stor portion av det där datat faktiskt inte vara i behov av All-Flash på standard, även om det ligger där. Och där har vi en väldigt fiffig funktion som egentligen kan packa ihop kalla block då från omsats på våra All-Flash-system och lägga ut dem på en objektlager. Så det är många kunder som börjar göra det här då, att man etablerar StoryScreed för att få kallt data från sin primärlager. Det är en sak. Och det är också ett bra sätt att få en objektlager på plats. Och så är lite grann med en baktanke, så att då har man ju faktiskt objekt. Plattformen med alla dess fördelar också faktiskt på köpet lite grann. Ja, men precis, för då skulle man kunna köra andra saker samtidigt mot samma plattform, kanske någon backup eller någon ny applikation. Ja, men det är smidigt. Många backup-applikationer, Veeam, det är många kunder som kör Veeam till exempel då, och tänker att jag vill ha ett långt här, jag vill ha kanske en extra säkring på min Veeam-data som också är långtidsskyddat. Mm. Och kanske då har de här worm-skyddat till inte ens admin kan ta bort datan. Mm. Det är många som skriver då, det är Veeam har fått den funktionaliteten mot S3, Commvault har samma sak och så vidare då. Mm. Ja, men häftigt. Det är väldigt starkt, ja. Ja, men så det är värt att alla titta kunder, på, alla kunder kommer behöva det, så ska jag kunna säga. Ja, och det coola här med NetApp Storage Grid är ju då att man faktiskt kan testa den helt gratis. Gratis så pass att du behöver några virtuella maskiner och sen så skickar vi faktiskt med en testlicens i den plattformen. Så det finns egentligen ingen anledning att inte testa det här, tycker ju jag då såklart. Bra. Hör av dig till mig eller till Fredrik så hjälper vi jättegärna med att sätta upp en testgrid helt enkelt. Ja, det låter schysst. Nej, men då ger vi oss för idag, så ska alla få jobba vidare på sin fredag och sen så småningom ta helg. Tack Marcus för att du ville vara med igen. Tack så mycket. Välkommen.
Tack. Och tack alla som lyssnade. Så önskar jag er en trevlig helg. Och sen så ses vi igen om 2 veckor och pratar om Active IQ. Men det blir då. Hej då. Hej då.